Den här vargen har spårats haltande och blödande sen före nyår i trakten av Gislaved. Den linkar omkring på en rävåtel i sin jakt på mat. Om man zoomar in bilden ser man att vänster baktass saknas helt. Det hänger bara en stor oformlig klump och lite köttslamsor längst ner. I Västmanland kom länsstyrelse och polis gemensamt fram till att en varg som hade ett brutet framben skulle avlivas. Men i Jönköping anser länsstyrelsens personal inte att de kan befria vargen från sitt lidande. Ja, vi har ingen möjlighet att kunna besluta om någon avlivning med det, den paragraf som gäller i det här fallet. Och det är 40b i jaktförordningen. Där har inte länsstyrelsen någon möjlighet att fatta något beslut. Utan det är ju upp till var och en enskild att ta det beslutet om man påträffar vargen. Du, jag har talat med en veterinär om det här. Som kallar det en skandal och ynkligt. Att ingen har förmågan att ingripa och befria ett djur från såna här plågor. Mm. Vad säger du om det? Ja, det är ju en veterinärs utlåtande och det finns säkert många andra utlåtanden kring den här vargen och hur pass lidande den är. Vi gör inte någon ansats att bestämma det på något sätt hur lidande den är, utan det här lämnar vi åt den som påträffar djuret då att göra den bedömning i verkligheten när man ser djuret då. I Västmanland hade vi ett liknande fall där en varg saknade en framtass. Där kom länsstyrelsen och polisen gemensamt fram till att djuret skulle avlivas. Och det gjorde man också sen man spårade upp den och avlivade den. Varför kan ni inte ta initiativ till det? Vi har varit i kontakt med polisen och konstaterat det att polisen har ju möjlighet att ge uppdrag till eftersök och avlivning om det är så att man har ett djur som har skadats på något annat sätt än just påskjutning till exempel. Och det är ju paragraf 33 då i Naturvårdsverkets föreskrift och allmänna råd om jakt och statens vilt. Så det är ju en fråga för polismyndigheten då att ge ett sådant uppdrag. Om de anser att det enligt 40b då är befogat. Men nu har ni spårat den där vargen sedan nyår och den har haltat omkring på det här viset. Den kan väl inte jaga normalt när den har bara tre ben? Ja, det vet vi inte riktigt faktiskt. Det är nog ingen som riktigt kan säga det, hur kapabel den är till att jaga faktiskt. De här filmerna som vi har, det är ju från en rävåtel och det är klart att den söker ju föda på såna här ställen då säkerligen. Men sen huruvida den jagar i andra fall då, det kan vi ju inte säga någonting om. Du, 3 månader har den linkat omkring den här vargen och länsstyrelsen har spårat den. Vad tycker du om det här du ser på filmen? Ja, jag tycker ju att det är inget tvekan om att det här är ett djur som ska avlivas för att det inte ska lida i onödan. Det är vem som helst kan ju avliva den enligt paragraf 40, men samtidigt vet vi ju hur det är med vargar som avlivas, så att det är risk att man blir misstänkt för hjärtbrott och allt möjligt. Så i det här läget tycker jag det är en ynkedom att inte länsstyrelsen beslutar om att uttalar alltså att vem som helst får skjuta den här, att man kommer inte driva frågan. Skulle någon skjuta den här och det skulle bli sak av det, då lovar jag att mobilisera hela Sverige. Men det är inget snack om ett djur som har en helt skadad has på det här viset. Det är våldsamt uppdriven och den blöder ju tydligen i spåren också, vilket gör ju att det är inte en avläkt gammal skada heller. Självklart ska ett sånt här djur tas bort. Det är bara jävla trams allting annat. Och påstå att det, om man skulle göra det och påstå att av genetiska skäl den ska vara kvar, så det kan man ju inte heller göra. Det finns väl ingen, ja det skulle möjligen vara om det är den bortsprungna handen från Tiveden som skulle kunna göra att det skulle vara angeläget att den var kvar. Men sån där får väl aldrig komma till och betäcka i alla fall. Så det måste ju djurskyddsfrågan gå före. Vad kan den ha råkat ut för? Ja, det kan ju vara bra. Den kan ha fastnat någonstans och den kan ha slagits med en annan varg. Den kan ha blivit påkörd och det kan naturligtvis vara en skottskada också. Men det blir bara spekulationer. Det kan vara nästan vad som helst alltså. Men kan vi vara överens om att den saknar ju alltså vänster baktass helt ifrån hasen? Det ser bara ut som en tjock klump där med lite skinnslamser i.
Ja, precis så är det ju. Den tar sig ju fram, men jag vill påstå att den här ärenden, då handlar det ju inte om den kan till nöds överleva genom att springa under fågelbord och sådana saker. Den klarar kanske sommaren lätt. Det finns smågnagare den kan leva på, något kadaver här och där. En sån här varg, den är ju inte kapabel att ta sitt vanliga byte på något sätt. Det är bara trams som man skjuter den här. Ja, min bedömning är ju att jag har sett den här filmen att den av djurskyddsskäl så bör den avlivas. Och länsstyrelsen hänvisar bara till att nej, det kan de inte göra då. Ja, de har ju inte mandat att fatta ett sånt beslut på de grunderna som de säger då, att det är på enligt paragraf 40b. Då är det ju andra premisser de ska fatta sina beslut på. Ja, men är det rimligt att det ska vara på det här viset? Nej, men lagstiftningen är ju som den är. Och är man tjänsteman så ska man ju följa lagstiftningen. Så att, sen kan man ju göra det enkelt för oss. Alltså, länsstyrelsen hade ju kunnat kontakta polisen då. Som, precis som du säger, man gjorde det i Västmanland och det fungerade ju. Men alltså, vem som helst kan ju av djurskyddsskäl avliva det här djuret. Men då får man ju också räkna med att det kan bli massa tjafs. Det är det som är krångligt i alltihopa. Hade det här varit en älg eller ett rådjur eller en räv eller något annat vilt, så hade det inte varit någon tvekan. Då hade man ju bara avlivat den. Kvalificerat djurplågeri tycker jag att det ser ut som. Ja, och tyvärr så är ju, det förekommer ju skadade djur alltså i skogen och det, visst plågas de. Va? Men sen kanske man ska vara lite försiktig och lägga mänskliga värderingar på allting också. Va? Så att, man ser ju slutfrekvensen på filmen här, så har det ju tagit någonting som den har i munnen och hoppar iväg. Va? Och sätter man fart på den här va, så är det sannolikt att man inte ens kommer att se att den är bara trebent. Va? Utan det är när den rör sig långsamt så finns det tydligt. Va? Men den kommer ju alltså inte att kunna fungera som en frisk varg. Den kommer inte kunna jaga helt enkelt. Va? Här linkar den ju omkring på en rävåtel och försöker hitta mat. Ja. Och i värsta fall, alltså det här är ju potentiella djur. Va? Så i värsta fall så kan den ju på sikt utgöra hot också. Men det finns ingen varg som kommer att lägga sig ner och dö frivilligt. Och svälta ihjäl då. Det har jag svårt att se. Sen ska man inte måla fram på väggen för det, men det finns en potentiell risk. Va? Så alltså, det bästa är att min bedömning är det bästa är att avliva den.